Voyons. Coco. Salazar? Ja, Salazar. Kajsa. Wilhelmina, alltid behoven. Ja, och så fin detta. Vi bor nästan på Storstenäs. Och så fint område att vara på. Flott hus. Ja, bara goda grejer. Du, knotten min. Unto. Hej, Unto. Staskar. Fint med det vita. På halen som ligger på det mörka fältet. Då får vi se halen väldigt gott. Ja, inte sant. Kom och fortäll. Kom och fortäll om det.